Då är det Kalmar som rullar igång det här. Rödvita Kalmar tar emot IFK Värnamo i det första. Sätra! Då är det 1-0 Kalmar! På hörna är det Lars Sätra som når högst. Speciellt många mål på hemmaplan. Här kommer läget för Oliver Berg. Oliver Berg fri för Kalmar, men rullar där utanför. Oj, vilken möjlighet plötsligt för kapten Berg. Då så blåser vi igång i andra halvlek just nu. Kalmar i ledning 1-0 i Smålandsderbyt. Kalmar spelare till ny hörna. Nej, det är slut. Det är slut. Stor dramatik i slutet här när Värnamo